Toronto Maple Leafs får 2 vinner i Stockholm i Sverige efter att de besegrar Minnesota Wild i övertid med 4-3. Och William Nylander gör matchens vinnande mål. Första perioden började långsamt för Leafs. John Merrill gör mål för Minnesota 1-0. 2 minuter in. Och sen 10 minuter senare Austin Matthews gör mål från Nylander och Riley och det är 1-1. 6 minuter senare är det Matthew Nyes vem gör mål från Marno Giordano och det är 2-1 Toronto efter första perioden. Skott på mål var 14-11 för Toronto. Tidigt i första perioden var det 10-2 Minnesota. Men Toronto gör 2-1 efter första perioden, så jag tar det. Andra perioden, ingen mål gjordes, så det är 2-1 Toronto. Toronto tar 3 vinstningar dock. Men tack och lov för Joseph Woll. Han gör fantastiska räddningar. Speciellt på Kruk-Prisoff. Så det är 2-1 Toronto efter 2 perioder. Skott för perioden var 11-5 för Minnesota. Tredje perioden, Morgan Riley gör mål 4 minuter in. 3-1 Toronto. 2 minuter senare det var Jake Middleton som gör mål för Minnesota 3-2 och sen Matt Zuccarello för Minnesota gör lika med matchen på 3. Och vi går till övertid. Skott var 13-4 för Minnesota i tredjen. Och i övertid 30 sekunder in 3 Leafs är på hörnet, vilket lämnar Joel Eriksson Ek helt ensam framför nätet. Tack och lov för Joseph Woll. Han gör en stor räddning. Sen med 2 minuter kvar Jonas Brodin är på en 2-mot-1 attack med Johansson. Morgan Riley går ner, blockerar skottet och ger pucken till Nylander. Och så fort Nylander får pucken, jag tänkte han gör mål. Och vad händer? Han går runt Johansson till nätet och han begräver matchens vinnande mål i Stockholm att ge Leafs en enorm 2 punkterna över Minnesota Wild. 4 av 4 punkterna i Stockholm. Skott på mål för övertid var 2-1 Toronto. Men för spelet 36-25 Minnesota. Men Toronto vinner, så det är bra. Och nu Toronto åker till Chicago på fredag. Så ingen match måndag, tisdag, onsdag eller torsdag. Men på fredag klockan 14 jag kommer att bli på jobbet. De kommer att spela en match i Chicago mot Chicago Blackhawks och Connor Bedard. Så jag hoppas att Leafs vinner. Och låt oss se vad händer. Så det kommer att bli allt för den här videon. Om du gillade det, vänligen
gilla den här videon och prenumerera på den här kanalen för att se mer livsinnehåll som det här. Och jag har en fråga för dig. Vad tyckte du om livs på Stockholm? I Stockholm? Låt mig veta i kommentarerna nedanför. Okej? Så, fredag, Chicago.